Åh, nej. Det här, det går hon ta mig inte längre. Nu är det satt runt hela åren. Kan då? Regering, ja? Regering, ja. Nej, kommunen styr in på fiskarna väl. Ja, du huxar vad jag sa för avstämning om kommunengränsen. Ja, kan det vara så? Nej, nah, ja. Känn inte på det. Ja, kan det vara så? Du är min gode till. Spörsmålet är, vad gör vi nu? Vad gör vi nu med vad då? Med utvecklingen väl? Ska vi bara sitta här på ruinerna och stå på att ruinera allt vi byggt upp här ute? Eller ska vi börja göra ett kvart? Vi hade det i grunden bäst så sandsockningar. Tänk om vi kunde vara till sandsockning att det hade varit goda grejer. Där sa du det. Där sa du det. Vad sa? Du sa, tänk om vi hade varit till sandsockning att det sa du. Men, tror du det där vi släpper oss ut av Vanylva då? Ja, någon av dig nettopp har fått tak i oss, menar jag. Nej, det är det helt säkert inte. Nej, där ser du, det är inte så lätt. Det är vi fram till. Det är att här kommer vi någon väg med demokrati och pissepreike. Här må det handling till. Ja, där. Det var handlärskull. Kärnan ska baka. Nej, inte släke handling. Jag menar, aktion, angrepp, full krig. Stjönar du? Nej. Jo, vi fär in på fiskarna. Och så teker vi från dig det viktigaste dig här. Ja, solsicka. Nej, din tyl. Jag snackar med kidnapping. Vi kidnappar en person de inte kan klara sig utan. Ja, han Ebbesen! Nej, jag menar rådmannen, han Strandvall. Är du hejpost? Kan vi skamma hon? Hette med nog trubbel här ute sånt så det är. Så kräver vi att få upp en sandstjälte bort i flugevåja. Och då kan det bara få igen den förbarkade rådmannen sin. Hej, välte mig. Bär det efter fotbollträning då? Kämpe i det att det inte kom på ditt av för. Men är han så god att få facka då? Den här karen, han är tämmelig glatt. Hej, köp min nya oljerus, hej! Åh, jag kan ta min nya rullballmaskina med! Nej, kara! Nu har jag kommit till sans och församling. Vi kämpte på talet med något släkt. Nej, karen, han ska fackas och han ska fraktas till Hackalje strand inne på en värdig måte. Det var inte en måte på. Det var nog grådigt omsut för den här rådmannen. Det var inte mycket värdighet över den behandling jag fick när jag sökte kommunen om att utvida gödselkällarna här i vår. Ja, men du har inte sett på fjärnsyn och hur det stör när det tekes lika diktatorer till fange. Det stör all tid med konduiter. Hä? Med kaffe nog? Nej, nu måste jag häkta dig upp i detaljer, kara. Det är vi fram till. Det är att han kan inte vara värdelöse. När vi ska förhandla med ordföraren om kommunegränserna. Nu ska jag få höra vad jag har tänkt. Bara en liten tank. Har du tänkt på det? Jag kanske inte vill ha något tillbaka. Shh, kom här nu. Hör vad jag säger.
Bum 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 bum. Vi lyster oss och stilt på tån och vi ska inte fiska. Där gör vi bara det vi måler, kan du vara viss på. Och vi ska ta någon Gunnarstrand så åren kan bli Sandeland. Vi snick oss till fisk och så fort det går an. Nu målen stig upp över Hakalö strand. Brum, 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 brum. Ja. Nu må vi vara stille. Ja. Nu får du... Dagetag for deg og skasset skal skje. Ja, vi skal da vel ikke drage noe ut hos Sandra? Nei, vi skal ikke det. Dere ser, Kara, at rådmannen har sånn stekende avansert overvåkingssystem utenfor hovedinngangen på rådhuset. Og hver gang det kommer noen som rådmannen ikke tåler tryn på, da går alarmen inn på kontoret, eller på soverommet, hvis de natt denne. Ja, men... Og da kommer han sprengen i helsikkes fart, og da, TV nå, stapper vi opp i dunken her. Au! Hver gang det kommer kvann rådmannen ikke tåler trynet på, det er noe støtt og stadig det. Men det skal vel godt gjøres at det kommer kvann midt på natten og løser ting i alarmen. Ingen problem. Stå her. Erna Solberg! Virker ikke. Nei, her må sterkere lut til. Oi, der er det selv! Svarten da! Etter det råd for ærlige råd med sjel å være i fred og blått heller nå. Skal jeg ikke eller plage med det også? Oi, vært det noe galen! 1, 2, 3, nå tar vi noe, Kara! Oh, Harald! Oh, yeah. Oh.